Ja, jag heter Caroline Bergman och jag är inbjuden hit för att prata om hur man kan restaurera en by med kultur och gemenskap som metod. Och det passar ju väldigt bra med temat på dagen. Och den här byn som heter Uddebo, den ligger i sydöstra hörnet av Västergötlandsregionen i Tranemo kommun. Det är en kommun med ungefär 12 000 invånare med 14 orter, varav Uddebo är en av de mindre. Och det är ungefär 400 personer som bor i den här orten. Och den kommer ifrån textilindustrin. Det är där det har vuxit sig starkt. Och under 100 år så var det en väldigt stark textilindustri som var aktiv och såg till att det blev arbetstillfällen och arbetarbostäder och allting som gjorde den livaktig. Och jag föddes här. Så jag föddes in i 80-talet där. Och när jag flyttade tillbaka efter några år utanför byn så var det en helt annan plats än när jag var liten. Så de senaste 15 åren så har jag jobbat där som ideell mäklare, communitybyggare, kulturproducent och brygga mellan de som är födda och har bott där länge och de som har valt att flytta dit. Och det kommer jag fokusera en del på. För det har varit väldigt viktigt att vara den där bryggan och hitta det som enar byn eftersom vi är en så pass liten plats. Och de här industrilokalerna, de har också varit väldigt viktiga eftersom det är de som har varit en förutsättning för att vi ska kunna växa upp där igen och sätta nytt liv i platsen. Jag pratade med Vera igår och Anders om pappersbruket. Det är ju sådana lokaler som gör att det kan hända nya saker på en plats. Jag kan tänka mig att många av er bor i gamla brukssamhällen. Visst har ni erfarenhet av hur det kan bli väldigt tomt och avfolkat på ganska kort tid när bruket lägger ner. Och det händer ju även här. Den här textilfabriken, väveriet, den höll på ända fram till 2012. Så det var aktivt väldigt länge. Ovanligt länge faktiskt. Och den samlade ungefär 120 medarbetare de sista åren. Och för att vi skulle kunna fortsätta med det som de här platserna eller fastigheten har symboliserat så var vi tvungna att göra något annat med dem. Det här är en gammal disponentsvilla. Och det här är en annan disponentsvilla som blev till bygdegårdsförening så att vi var tvungna att tänka vad kunde vi använda dem till istället. Och det är väldigt vackra hus. Det underlättar ju när det är det. Folk blir väldigt glada av att vara kring vackra platser. Det finns ganska många arbetarbostäder som förföll under många år. Och efter 80-talet och 90-talet och nedgången som hände på den här orten så var det så dåligt rykte att folk inte ville säga att de kom från Uddebo. Det var så illa att personalen i skolan sa att aha, har ni barn? Kommer de från Uddebo, de där barnen? Eller? Och så muttrades det lite om hur de var där. Och det handlade dels om att det fanns väldigt billigt boende så att människor valde att flytta dit från städer, från Göteborg. Och så kanske man inte hade den socioekonomiska förutsättningen att skapa sig ett bra liv. Och även att kommunen placerade mycket personer i de tomma, förfallna lägenhetshusen och bostäderna. Så när jag kom tillbaka och hade köpt gård och kände att nu vill jag att den här byn ska leva upp igen. Då började vi ordna festivaler och gjorde att våra vänner kom dit. Och det kändes som att det fanns en nyfikenhet, en ny känsla av att det kunde bli någonting. Så att vi la lappar i alla brevlådor 2008. Det var liksom då det drog igång. Där vi sa, vad vill vi göra med Uddebo? Vad ska vi göra med alla tomma hus?
Vad ska vi göra för att göra den här platsen vackrare och mer inbjudande? Vad ska vi göra med det här gula huset som bara står och förfaller, som ska rivas? Som ändå är en del av en viktig kulturmiljö. Det kom 60 personer. Och det är ganska bra på en ort med 200 invånare vid den tiden. Och så hade vi knytkalas. Och så hade vi satt upp lappar på inspirerande andra platser. Jag vet att vi åkte till Not Quite ganska tidigt. Kommer du ihåg det, Sara? Ja, då frågade vi, hur har ni gjort? Vad är det som har satt igång det här? Och det var väldigt viktigt att få inspiration. För att det är ju så, vi uppfinner ju inte saker själva, vi inspireras av det vi ser och möter. Och på det här mötet så ville folk bygga en marmorsal. Och de ville ha ett badhus och de ville göra cykelkonstportaler. Det fanns väldigt storslagna idéer. Men det var också att ha en plats för ungdomar att träffas på. Att ha en liten verkstad där man kunde träffas och snickra och laga grejer. Att köpa det gula huset så att vi skulle kunna ha en gemensam mötesplats. Och på det här mötet så bildade vi föreningen Gula huset. Och då tog vi över det här. En timmerbyggnad i 3 våningar, 1000 kvadrat, som hade regnat in i 10 år. Den hade stått tom och förfallen i 50 år för att värmesystemet bröts när grannbyggnaden brann ner, som var en stor textilfabrik. Så det här var bara ett lager, ett kontor, en gammal kontors- och lagerbyggnad som ingen använde. Och här tänkte vi att det här vill vi ta hand om. Vi visste ju inte hur mycket jobb det skulle innebära. Vi var inte snickare. Ingen av oss här är snickare. Det här är folk som har kommit till byn och hälsat på, flera av dem. Men 5 av oss här på den här bilden, vi bildade den här styrelsen, Gula huset i Uddebo. Och med väldigt stor entusiasm så tog vi oss an taket. Utan skyddslinor och utan ställningar. Och det var ju blymönja i de här plåtarna. Vi brydde oss inte. Vi skulle laga taket. Hans fru kom en sommardag och tvärnittade utanför huset. Och så skrek hon till honom: om du inte kommer ner från huset så skiljer jag mig! Hon tyckte inte att vi skulle vara där uppe. Jag hade en 1-årig dotter när jag sprang runt på det där taket. Men det fanns en så stark övertygelse om att vi ville göra det här. Så att flera gånger i månaden så var vi där nere. Ideellt arbetande. Vi bytte taket till ett alusinkplåttak som vi fick stöd från Länsstyrelsen med. För att det här huset är en del av en intressant kulturmiljö. Så vi fick lite restpengar som de hade över. Det har ju räddat huset för de närmaste 50 åren. Vi bytte syllen. Det är 25 meter långt, så vi höjde upp hela huset och så bytte vi ut de 2 nedersta lagren. Vi hade ingen aning om att man inte kunde göra det. De här 2 timmerkillarna som var där från Mariestad och skulle visa hur man gjorde, de åkte plötsligt hem när vi skulle lyfta huset. Och vi förstod inte varför, men det visade sig sen att de var inte helt säkra på att det skulle gå bra. Så de ville inte vara där i rollen som i sin timmerkompetens. Men vi lyckades. Så vi högg ut med yxor och satte dit syllen. Den här bilden är för övrigt väldigt... Det ser ut som att hon lyfter hela huset själv. Vi ordnade väldigt mycket folkliga arrangemang. Och det är nog det som har varit en väldigt stor lyckad faktor i det här arbetet. Saker som samlar, som gör det lätt att komma dit utan att prestera. Varje år, de senaste 5 åren, har vi haft något som heter den levande adventskalendern. Och det betyder att alla i byn som vill, de tar ett datum och en tid och så säger de en plats och så får man komma dit på en överraskning. Och det blir som i decembermörkret, så är det ganska skönt att få träffa folk, och det kan vara ett Lucia-tåg och det kan vara en konsert, men det kan också vara bara en liten fika och någonting som gör att man får se en människa när man kanske vanligtvis inte umgås så mycket den här tiden på året. De senaste 2 åren har vi haft det utomhus, men nu i år då, så, eller förra året också då, 2022, så hade vi det inomhus igen. Och det var väldigt uppskattat.
Gula dagen är något som vi har återkommit till de senaste 10 åren, där vi bara har olika teman. Det här är ett textilteman. Det finns väldigt mycket textila konstnärer och hantverkare i Örebro, och då folk som har gått på Stenebyskolan bland annat. Och då är det väldigt många saker som kan enas under samma paraply. Sylan är också en sån, ett påhitt vi har haft, där man får ta med sin symaskin och komma och ställa upp den i bygdegården, koppla in sladden i en gemensam fördelningskontakt, och så syr folk under 24 timmar. Och så äter vi lite soppa. Det har också utvecklats till att det finns ett väldigt stort ullintresse i Örebro. Vi har ett fårkooperativ. Det har resulterat i ull och växtfärgning. Så att nu är det så många ullgalningar i den här byn. Så att om man inte gillar ull så är det ganska svårt att komma undan. För alla pratar ullsockar och stickningsmönster. Och det går ju lite i trender sånt där också. Det är väldigt inne med ull nu. Och det är väldigt positivt. Det är bra, bra material. Och den här balansen mellan det hantverksmässiga, det pyssliga, det som man gör för skojs skull, och det professionella, den gränsen är ganska liten. Och vi har ju inte en skola, en utbildning som man har här, och vi har inte som i Not Quite där man satsar mer på den professionella konsten, utan det kanske är mer skapandet och lusten av skapandet som har varit grunden, som sedan har resulterat i att människor har flyttat dit för att också leva på sin konst. Så att det har blivit en professionell ingång, framförallt inom musik. Men det är inte det som präglar Örebro. Så det är egentligen bara ett 20-tal personer som lever på sin konst i Örebro av de här 250 som har flyttat in de senaste 15 åren. Så att nu har vi 450 invånare istället för 200 som för några år sedan. Att samla för att jobba. Det är väldigt bra. Att ha ett gemensamt problem att lösa. Vi var tvungna att rädda huset. Men samtidigt göra det med glädje och humor. Här har vi delat in huset i rutor som är 1 gånger 1 meter. Och så fick folk betala, ta med sig sin egen skrapa. Och så fick de köpa en skraplott. Så då fick de skrapa en lott och sen så fick de vinna en mössa eller en skiftnyckel från det lokala företaget. Och alla skrapade. Så att vi har kunnat måla det här huset med 3 lager linoljefärg. Också sponsrat av, eller stött av Länsstyrelsen. Som har tyckt att det har varit bra att vi satsar på byggnadsvården. Det är annars väldigt lätt att måla med plastfärg i ett lager. Men det gjorde vi inte. Vi gjorde det så som det har varit gjort tidigare. 192 bågar som har renoverats med gammalt glas. Vi åkte till soptippen och frågade om de hade gamla glasrutor, så de började ställa undan, för de blev också glada på återvinningscentralen att vi ville ta vara på det. Så då är det ganska mycket handblåst glas i de här. Jättesvårt att skära om ni som har skurit glas. Det spricker varannan gång. Vi har slagit ett världsrekord där 450 personer målade av det gula huset. Bara för att det skulle finnas något att prata om vid köksbordet. En i vår förening var väldigt bestämd vid att vi ska hela tiden bräcka oss själva. Vi ska göra saker som inte den här byn har varit med om innan. Och då var ju ett världsrekord en ganska bra aktivitet. Och det resulterade i tavlor. Vissa var också konstnärer här, och vi skrev inte. Man fick inte skriva vilken som hade målat vilken tavla. Man fick skriva på baksidan. Och så sålde vi de här tavlorna tillbaka till de som hade målat dem. För 400-500 kronor styck. Och färgen användes till att köpa, eller pengarna användes till att köpa färg till huset. Så att här fanns ju en del såna här kända konstnärer som hade kommit och slå världsrekord. Och då fick man ju chansa. Man visste inte vilken som var vilken. Stoltheten att bo på en plats som man är delaktig i. Det är en väldigt viktig faktor. Att känna att den här platsen är våran. Att vi kan vara delaktiga i formandet av platsen. Och jag tror att det är lättare på en liten ort där man ser resultatet av det arbete man gör. Man kan se att när vi går ihop och bestämmer oss för att satsa på någonting så händer det faktiskt. Det här har varit en gammal tågbana, enspårigt tåg, eller smalspårigt tåg som gick mellan Falkenberg och Falköping. Och det la ner 56.
Så det sattes upp ett ljuskonstverk där som nu byborna kan känna sig, ja, men det är någon som tycker att det är värt att uppmärksamma det här kulturarvet, att det har funnits ett smalspårigt tåg här. Och cykelbanan som det blev senare av det här tågspåret, den har också blivit plats för konst, där det har varit Excite som är ett landskapskonstverksprojekt i Sjuhärad, där man sätter upp landskapskonst längs med cykelvägar och vattendrag. Den har varit del i kommunpoetens arbete, där det var en konstnär som skrev en dikt om det här gamla tågspåret, Pyttebanan, längs med hela flera hundra meter långt. En lång dikt om tågspåret. Det är mycket bänkar som sätts upp på eget initiativ och folk vill visa att man bryr sig om det som är det gemensamma. Och jag tror att när man kommer dit att man känner att man kan göra saker för det gemensamma och att det är självklart att ta hand om det vi har, då händer det någonting i det som kanske har varit en splittring. Om man kommer från olika håll, om det finns en olikhet i hur man ser på saker eller vad man vill göra. Om man har jobbat som textilarbetare på fabriken och sen så kommer man kanske från som konstnär från stan, att kunna mötas i det. Det kan krävas lite. Det kan vara lite svårt ibland att hitta gemensamma värderingar. Men då kan den här stoltheten och ibland det gemensamma hotet, att man vill lägga ner någonting, att man inte satsar på orten, då kan det ena på ett väldigt bra sätt. Så att de här förutsättningarna med att det inte fanns så mycket engagemang på orten, där ingen trodde på den, det gjorde att man liksom gick ihop oavsett. Bakade bullar till evenemang eller gjorde att det som kändes omöjligt inte blev det. Det här huset i bakgrunden, skeletthuset här, det gick vi ihop och rev. Det hade stått och förfallit under 20 år och det blev mer och mer farligt. Och kommunen sa att vi kan inte köpa det huset, för det finns massa hus i kommunen som de vill att vi ska köpa. Så då sa jag så här att ja, men om jag står som ägare så får vi hjälpas åt att samla in pengar. Och sen så river vi huset ihop. Och det var så många som längtade efter att det huset skulle rivas, för att det hade satts upp saket och det hade liksom blivit skrotbilar och det hade hänt saker där som gjorde det ganska omysigt och farligt. Så på min födelsedag faktiskt så firade vi, på tal om att fira. Jag tror att ni pratade om det, att vi firar väldigt mycket, firar framgång. Då firade vi med en lång tårta på en bräda, en av brädorna som vi hade tagit ner, en rulltårta. Och så eldade vi upp alla brädorna som vi hade rivit med en grävmaskin. En del gick ju på nätterna och hämtade brädor, det fick de till att bygga igen. Men det var en sån positiv samlande kraft. Och sen så gav jag bort den tomten till en tjej som byggde ett hus där. Så nu står det ett hus på tomten. Och det har funnits väldigt mycket saker som har varit svåra att kanske förstå, att folk äger fastigheter som man inte tar hand om. Jag kan tänka mig att ni alla har någon sån fastighet runt omkring er där man undrar sig, varför har de den här fastigheten? Varför säljer de inte bara den här gården som någon annan kan ta hand om? Och det har varit jättemånga sådana hus i Uddebo. Och det var ingen som riktigt tänkte på att ta reda på varför de stod tomma. Jag började ringa till några av ägarna på de här husen och fråga om jag fick sälja husen. Och det visade sig att de flesta av dem hade inte en tanke på att det gick att sälja dem. Man trodde att det går inte att sälja hus i Uddebo. Det är ju jättedåligt rykte här. Så att man hade helt enkelt bara gett upp. Så då sa jag att jag har två villkor. Jag ska bestämma priset och jag ska bestämma vem som får köpa huset. Och de gick med på det. Så nu under de här 15 åren så har jag sålt ett 20-tal hus med ideella mäklartjänsten. Och det som har varit viktigt är att jag inte vill att det ska bli dyrt. Jag vill inte ha spekulation. För jag vill att människor ska kunna köpa hus utan att ta lån. Och därför så var det viktigt att sätta väldigt låga priser. Ibland fick personen som ägde huset vara med och säga att ja, men jag vill åtminstone ha ut 100 000. För att
man kanske hade något lån eller så där. Men i vissa fall så fanns det inget intresse alls, och då satt jag 25 000 eller 50 000 och så där. Så de dyraste husen har kostat 500 000. Och det var inte så att jag ville välja personer som jag tyckte om. Det var inte därför jag ville att jag skulle få bestämma vem som köpte husen, utan det var för att det inte skulle bli spekulation, för att det inte skulle vara flera som ville köpa samma hus. Och det fanns så pass många hus som man kunde liksom sprida ut dem. Och det kan man ju tycka att det är konstigt att någon ska få bestämma vem som ska köpa husen. Men det har också gjort att det har blivit en väldig blandning på folk. För att något som jag bestämmer väldigt tidigt för, det är att ett villkor för att de här människorna ska köpa husen, det är att de ska vara intresserade av att ta hand om huset, och jag ska inte behöva gilla personen. Det ska vara människor som har väldigt olika intressen och bakgrund. Och idag tror jag att många skulle säga att det är ganska stor diversitet i uttrycken. Det finns punkområdet där det är mycket punkintresserade personer. Det finns odlingsgårdar och folk som bor i kollektiv som odlar. Det finns ganska mycket dansare och folk som håller på med kontaktimprovisation, dans, teater, rörelse. Nu har vi till och med börjat prata om 3H:na. Känner ni till dem? Det är hippies, hipsters och hackers. Och när en by har alla de här 3H:na, då är det safe, då funkar det. Då rullar det på av sig självt. Så först kom hippisarna. Det var de som köpte alla de tomma husen. Och som inte ville jobba så mycket. Som ville vara hemma och hålla på med sin konst och hantverk. Och som ja, men hade det gött. Sen kom de som ville starta surdegsbagerier och musterier och surdegspizzeria, folkkooperativ, fermenteringsfestival, vi har allt. Vi har allt det som man kan tänka sig att Göteborgs, eller Haga och Majorna i Göteborg har, eller Söder i Stockholm. Det är lite som den här, vi hade en person som jobbade med oss via Hållbara platser, som sa det är lite som Berlin i Uddevo. Man vet inte riktigt vart det händer, men man vet att det händer någonting, och man vet att det bubblar på olika ställen. Och den här spretigheten har varit väldigt viktig. Att det finns både plats för dig som vill jobba på kommunen som tjänsteperson och kan hitta din plats i det, och den som bara vill gå hemma och elda i sin lilla jurta och ha en get utanför dörren. Det finns plats. Och sen då kom hackersarna. Nu har de blivit väldigt många. De har startat, vi har startat företagshotell, mycket fina studios och kontor. Det har blivit utbildningsverksamhet där man jobbar på distans som lärare på olika sätt på Folkuniversitetet eller på yrkeshögskola eller på Göteborgs universitet. Man kan liksom sitta i Uddebo och ha distansjobb. Det finns film- och musikstudios. Och det är ju bra. Det är jättebra att det kommer in KKN-näring och det kommer in allt. Men det finns också någonting som är lite läskigt med det. För gentrifieringen trycker ju undan. Och nu för första gången så säljs husen för över 1,5 miljoner. Man måste jobba för att kunna köpa ett hus för 1,5 miljoner. Jag tycker att det är bra för en ort när det inte finns så mycket pengar. När man inte kan förstöra för mycket. Man kan inte byta ut köken på de gamla husen. Man kan inte bara köpa allting man vill ha, utan man måste ta hjälp av varandra och man måste tänka på ett annat sätt. Byteskulturen blir starkare om det inte finns pengar. Så det här med tillväxt har jag en ganska problematisk relation till. Samtidigt som tillväxten av kultur och tillväxten av görandet är väldigt stark. Men den ekonomiska tillväxten kan också hindra den kraften. Och jag tror att Uddebo kommer drabbas på samma sätt som andra orter gör. Det finns ingenting som tyder på att det inte skulle bli så att det trycker undan det mer det enklare. Om man ska hitta ett samlingsord. Men det, då är det bara att hitta en annan förfallen ort. Det finns ju många i Sverige. I och med att det har blivit
slut på hus så har vi börjat med nya byggprojekt. Det här är ett som jag har varit drivande i de senaste 5 åren. Och det är Uddebo småhusby. Där väveriet gjorde en detaljplan för att få ha verksamhet i sin stora fastighet. Och då så frågade vi, kan inte ni också lägga till den här fotbollsplanen som har stått överväxt i 15 år? Och så gör vi lite hus där. Och det var väldigt tur att de kunde göra det, för det är ändå ganska svårt att få till en detaljplan. Det kostar jättemycket pengar och tar lång tid. Och de var så schyssta att de gjorde det. Så vi, precis när vi skulle börja bygga och göra i ordning allting, så kom det in en konstnär som ville göra ett stort landskapskonstverk i form av ett öga. Så här är pupillen i mitten och sen är irisen och ögonvitan, och så ligger då husen i ögat. Och det här var för att husen skulle få en annan, ett annat sammanhang, att de skulle hänga ihop på ett sätt, och att man skulle också kunna ha aktivitet i mellanhusen. Så att här händer det ganska mycket festivaler på den här ytan, och här är en amfiteater där vi har en scen och lite aktiviteter. Och det har inneburit att fler människor har kunnat flytta, men det har också gjort att man har sett att ja, men om de kan bygga hus så kan ju vi också göra det. Så att det har byggts ganska mycket tiny houses där folk sätter upp småhus på folks gårdar och tomter. Och det är ju ett sätt, eftersom det på landsbygden är väldigt svårt att få bygga nya hus. Jag vet inte om ni känner till det, men det är svårt att få lån eftersom man inte kan sälja det huset för det som det faktiskt kostar att bygga det sen. Och ofta så kanske man inte vill satsa om man inte helt säkert vet att man vill bo här. Och är man i 30-årsåldern och kommer till en liten by så vet man ju faktiskt inte om man vill stanna där. Då är det en stor investering att satsa 3 miljoner på en ny villa. Så tiny houses och småhus har blivit ett sätt att lösa det på. Och nu är Attefalls lagstiftningen sådan att man får bygga ett 30 kvadratmeter stort hus och som man kan bo i också. Så det är det vi håller på och försöker få folk att upplåta sina tomter för att det ska kunna byggas småhus på dem. Om jag skulle välja någonting som gör att folk flyttar till Uddebo så är den här. 2012 så byggde vi en bastu med en sån här Leadercheck, landsbygds- eller Jordbruksverkets pengar. Och det var en gammal tvättstuga som stod vid ån, och så frågade vi kommunen om vi fick ta över den tvättstugan gratis, och de hade ju ingen användning för den, så vi byggde i ordning den. Och vi har redan bytt ut skorstenen 3 gånger och kaminen 2 gånger. Den används varje dag. Du sa igår, Anders, att ni också hade en bastu. Det är en sån där plats som är väldigt prestigelös. Man träffas, det är ofta mörkt i bastu så man vet inte ens var man sitter bredvid. Den är alltid på, det är en å som man kan hoppa i. Och det som har gjort att folk flyttar till Uddebo är de där prestigelösa samlingsmötesplatserna där man bara kan prata om vad som helst. Så nu har vi liksom en pakt i Uddebo att ta inte folk till bastun om ni inte vill att de ska flytta in. För att det har liksom blivit en lockelse. Jag pratade lite om vad folk jobbar med. Det finns ju IT-företag och utbildning och konstnärskap, men hållbarhetsfokuset kring att också vilja producera sin egen mat och nu mer sin egen energi har blivit större. Så att matproduktion har ökat väldigt mycket där det finns odlingar, flera olika odlingar, och det har utvecklats också till att det har blivit matförädling på olika sätt, olika små produktioner. Det finns ju utrymme för det, så att man kan faktiskt bygga ett livsmedelsgodkänt kök i den gamla fabriken. Man kan gå ihop och köpa får. Och det har blivit en attraktion till och med att när surdegspizzerian har event så säljer de in ett besök i fårhagen och tittar på lammen som en del i det. Och det kan man ju tycka att det kanske de inte ska få vara en
bara någonting som blir vackert, för det är ju mycket mer än så. Men det blir en synergi av att det är en levande plats som människor vill använda och vara på. Att det är ju lite fult, tror jag många säger i Uddebo. Alltså att det är vildvuxet, vi klipper inte gräset, det står mycket byggmaterial överallt. Fåren betar, så det står liksom såna här nakna träd överallt. Men det känns levande. Och det gör att man känner att det går att vara aktiv där. Och det är också någonting som vi pratar om, isberget. Det här är liksom den undre delen av isberget. Jag och er hade inte pratat om det här, men jag blev väldigt glad när jag såg att ni hade isberget. Här är de faktorer som jag har identifierat under åren som har varit anledningen till att det funkar. Det här är liksom våra tricks. Jag kan läsa. Det är ett geografiskt begränsat område med stora billiga hus. Det är max 10 minuter var man än bor att gå till varandra. Så det är en väldigt begränsad yta, och det är en jättebra förutsättning. Man behöver inte ha bil. Det går kollektivtrafik precis vid stora vägen. Så det är väldigt lätt. Det är liksom lätt rent praktiskt och kommunikativt. Kombinationen av människor som är kreativa, görande magneter. Människor som drar till sig andra. Människor som inger förtroende och människor som vill vara del i ett sammanhang. I frukosten så pratar vi om den här effekten det har när någon har tagit steget. Det är svårt att vara den som själv tar steget att flytta ut till en tom by. Men när 10 andra har gjort det först, då är det så mycket lättare att följa efter. Och när 250 personer har gjort det först, då är det nästan helt riskfritt. Man vågar köpa ett hus, man vågar släppa sin verksamhet, sitt företagande och testa att vara på den här platsen. Och många stannar. Ja. För ett halvår sedan. Hon köpte ett hus första helgen. Ja. Ja, det var ju tur att det fanns ett hus ledigt. Det är underifrån och tillåtande med låga trösklar. Och det är det här som vi pratar om i platsutveckling, att det ska komma underifrån. Att det ska vara ifrån de människor som bor på platsen och som vill forma platsen. Om du inte har gjort ett event eller en festival innan, så finns det andra som har gjort det, och då kan du fråga hur man gör. Så att det är väldigt lätt att vara den som tar ett initiativ. Vad vi än gör så blir det bättre än vi var när vi började. Nu kanske inte det stämmer riktigt. Nu skulle man kunna förfula ganska mycket. Men det, och med förfula menar jag ställa till det på olika sätt och göra det otrevligt. Men då kunde vi inte det. För vad vi än gjorde så blev det bättre. Det fanns ganska mycket kriminalitet, och det är ju en sån otrygghetsfaktor som vi ganska snabbt rådde bot på genom att människor kom dit och var där, och det började lysa i fönstren, och det tryckte bort den där otryggheten väldigt snabbt. Det är en föreningslivsanda där både organisering och spretighet får plats. Och med det menar jag att det finns mycket föreningar. Det finns en kunskap om hur man bedriver styrelsearbete och hur man söker pengar. Men om man inte vill det, vilket väldigt många inte vill, så går det ändå. Man kan göra saker utan att vara organiserad som en förening. Och det var lite som att det klickade till när folk förstod det. Att okej, jag måste inte vara en förening för att få göra en studiecirkel eller få söka en leadercheck. Eller jag kanske kan använda den här föreningen som redan finns. För det finns egentligen ingen anledning till att ha 20 olika styrelser där man måste jaga kassör. Det stressar bara. Det är ju inte det man vill göra när man har en förening, utan det är ju verksamheten man vill göra. Så det har faktiskt, från att vi har 40-tal föreningar, så har det minskat ner till 20-tal föreningar där det liksom går över i andra former, och man ser att man kan göra det på andra sätt. Vi sökte väldigt mycket pengar i början. Vi drev LIDE-projekt, det var utvecklingsstöd från regionen, det var hållbara platser, det var kultursystem, det var LIDE och kommunalförbundet. Men i de senaste åren så har vi inte gjort det så mycket, utan nu bedrivs det på andra sätt, och kanske mer med privata medel. Och det är inte lika stora projekt längre. Det är på ett annat sätt där folk har... Det är inte heller de här stora problemen att lösa, utan det är lite mindre problem att lösa när vi har fixat alla de stora husen.
Spretigheten är för övrigt det som gör, när vi frågar folk, då är det det som är hela anledningen till att folk flyttar till Uddebo. Att det inte är ett sätt att göra saker på, en sorts människa. Solidariskt med mycket fokus på gemenskap. Jag brukar säga att Uddebo har en socialdemokratisk grund där man har mycket större förståelse för olika slags människor. Jag vet inte om det är sant. Det kan precis lika gärna vara så att människor här har haft en vana av att göra saker tillsammans, så att man är mer okej, att folk inte ser likadana ut. För det jag vet ju, efter att ha åkt runt och pratat många småorter, att det är ett problem, den här segregeringen som uppstår mellan när det ska komma nya och de som har bott där innan. Och en anledning till att det inte har blivit så hos oss, det är säkert för att vi har bjudit in med små papperslappar i brevlådorna och gjort Uddebo-blad där vi berättar om vad som händer i byn, och vi bjuder in alla till alla evenemang, och vi gör också saker som energiföreläsningar, och vi gör saker som historiska vandringar som är lättare för de som bott tidigare kanske att känna att ja, men det här är rek och grejer. Performancefestival kan vara svårare att sälja in. Och vi är väldigt poettäta i Uddebo. Det kan vara svårt när de ska göra en poesiföreställning och bära ett träd och släpa ett badkar genom huvudgatan. Då är det bra att kompensera upp det med sånt som är mer så här jordat, som går att förstå. Men det solidariska märks i att man på Uddebo-sidan på Facebook skriver ut att man vill ha hjälp att städa. Är det någon här som kan komma hem och städa hos mig? Eller av de äldre? Och, eller man säger så här, jag kan laga soppa på föreläsningen om översiktsplanen nästa vecka. Att man själv tar initiativ och vill vara med i det som händer, för man ser att den här utvecklingen är också en del av. Och det är nytt och annorlunda som väcker nyfikenhet. Det krävs inte så himla mycket saker för att det ska kännas nytt. Det kan bara vara ett annat sätt att måla en skylt på. Eller det kan vara att man bjuder in till en konsert med någon som spelar kontrabas på ett väldigt fint sätt. Det är de här ofta kulturupplevelserna som stannar kvar, som är en del av ett möte, men som gör att man känner att man trivs att vara i det sammanhanget. Sen är det ju folk som också gillar, det ska jag inte undvika att säga, det är folk som gillar att göra väldigt extrema saker. Att man vill göra det som tänjer på gränserna och göra sånt som är utanför boxen. Och det tror jag är bra och viktigt om man känner att man inte behöver representera det. Alla behöver inte representera det som är allt för konstigt. Det är okej att det händer ändå. Nu tog jag inte med den bilden, men det finns en bild där det står inget nakenbad här, tack. Det är en sån grej som kan vara stötande när folk bara nakna. Och när det kom fram att man faktiskt tyckte att det var stötande, då var det väldigt lätt att säga att ja, men om ni vill bada nakna så kan ni göra det på den här badplatsen. Ni behöver inte vara på alla platser och vara nakna. Och att vi visade den här respekten gentemot de som önskade badkläder, det gjorde väldigt stor skillnad. Tillsammans med vagnarna har varit målade i fula färger när de står utspridda i folks tomter. Och så kom det fram att ja, men det ligger slängda plaststolar och så är de så här halvmålade i olika färger. Då var det så lätt att lösa att de målade vagnen i samma färg som huset, och så plötsligt så blev det bra. Då kändes det som att det var enhetligt och man kunde känna att man kände sig respekterad. Och det är väl det här med hur mycket ska man låta någon annan bestämma över hur man lever. Jag tycker att man ska kompromissa ganska mycket med saker när man bor i ett samhälle. Jag tycker att det är bra. Man ska inte inkräkta på sitt eget, sina egna värderingar. Men det kanske inte är så farligt att möta någon om den tycker att det är väldigt viktigt med att det inte ska vara skräpigt. Då kanske det är okej att plocka upp det skräpet, för att vi lever tillsammans i den här byn och vi möter varandra varje dag. Och det här är en fråga som såklart väldigt mycket uppmärksamhet. Och jag tror att skillnaden i Uddebo är kanske att vi har pratat om det. Vi har gått och ställt oss utanför skrotbilstomterna och tittat på tomterna och pratat om vad vi kan göra och pratat om vad det är som är svårt och jobbigt, och så att man bara får vädra det. Så de utmaningar som har kommit har ju handlat mycket om olika värderingar som vi pratade om där i isbergsbilden. Den sista är existentiell mening.
Det handlar ju om att känna att det vi gör är meningsfullt, att vi är kring människor som känns meningsfulla att vara med. Och det upplever många. Och det är någonting som är väldigt individuellt, vad det är som gör att man upplever det. Att ens tillvaro känns givande. Och att man har både liksom ett, kanske ett praktiskt och ett emotionellt djup i sin tillvaro. En sak som samlar, det är byfesten. Den har hetat Uddebofestivalen, Uddebofestivalen, Uddebo byfest. Vi har fått byta namn bara för att förnya oss själva lite, för att vi inte vill göra samma sak. Och byfesten är alla föreningar som vill. Och då säger man i april, maj, ja, men jag skulle vilja göra en föreläsning, eller jag skulle göra en konsert, jag skulle göra en utställning. Och så är det upp till alla föreningar själva att göra det. Så att det inte finns ingen samordning. Det finns ingen som säger vad de andra ska, borde göra eller vilka artister de borde ta in. Utan man gör det och sen så sätts det ihop i ett gemensamt program. Väldigt lätt att ordna och väldigt uppskattat, för att det kostar ingenting. Alla går till varandras grejer och det som de tjänar pengar på, det är matförsäljning. Så att alla föreningar som vill sälja mat kan göra det. Det bor ungefär 450 personer och det brukar komma ungefär 800 personer, så att det dubblar orten. Vi tror att det skulle komma mer folk om vi gjorde någon reklam om det, men vi har valt att inte göra reklam för vi vill inte att det ska komma så mycket folk, så att det står inte så mycket om det. Men den är väldigt viktig. En viktig samlande tillställning. När vi pratar om KKN-näringar så är det ju väldigt individuellt vad som gör att det är möjligt att leva på en plats på sitt konstnärskap. Det är inte alla som säljer tavlor eller spelar i ett band. Det kanske är lättare att få komma ut då. Den här textilkonstnären, hon har lyckats och hitta ett sätt att göra det, så att hon gör mest offentlig konst. Och hon har också inspirerat andra att kunna leva på sin konst. Det här samarbetet till det här med de stickade texterna, det är ihop med kommunpoeten, där de diktade ett betongföretag i kommunen. Och så skrev de här jättefina texterna och satte i matsalen. Så då fick betongföretaget köpa de här konstverken och sätta i matsalen. Tusentals balkonger har lyfts från dina gjutformar. Nu har du blandat betong i över 100 år. Känd för att kunna gjuta ovanligt långa betongrör. Det är en väldigt fin blandning mellan det stickade och det textila. Och vi försöker ju hitta på mycket saker så att det blir tillgängligt. Den här konstpaddlingen har vi gjort flera år, nu var det några år sedan, där vi satte upp konst längs med ån så man kunde paddla och titta på det. Vi har haft längs med cykelvägen som är den där uppe. Och det som gör att det på något sätt det som man ser som också blir att man tror att det händer saker. När man kommer till en ort och man ser att det är någonting som sticker ut, då blir det en nyfikenhet som gör att man dras in i det. Så det är väldigt lockande med att ha en del offentliga konstverk och offentliga sammanhang för att visa upp det. Men det är ändå det här som är kärnan i det. Den här skrev vi inför världsrekordet som är väldigt länge sedan nu. I Gula huset i Uddebo vill vi möjliggöra möten mellan människor. Tillsammans kan vi uträtta storverk, vare sig det är renovera hus, skapa konst eller slå världsrekord. Och det skulle kunna stå precis vad som helst på den där undre delen. Vare sig det handlar om att ha en bygdgårdsförening och odla mat eller åka skridskor. Det som gör att man känner att det är meningsfullt att göra saker tillsammans. Och jag tror att det är också en fördel att det är en ganska stor inflyttning med en låg medelålder. Högutbildade personer,
som vill etablera sig, som har mycket idéer och vill sprida dem här. Som möter den här erfarenheten från textilarbetarna och som har kunskapen om orten och som vill bidra till att göra det. Det är en väldigt bra kombination. Och det som jag pratade om tidigare med utmaningarna kring att det nu inte finns några lediga hus och att det är svårare att både bygga och hitta lokaler för att vara i, för att alla husen och lokalerna börjar ta slut. Det gör ju att man får tänka nytt, så att jag kan tänka mig att det finns en hel del nya önskningar. Är det någon tidsklocka? Nej. Ja, men det var bra att jag fick lite varning. Att det gör att folk får komma på nya sätt. Så jag tror inte att Uddebo kommer fortsätta vara som det har varit, utan det kommer formas i någon annan riktning. Och nu är det väldigt mycket småbarn. Jag var med på någon sån här radioprogram för ett tag sedan. Och så sa jag så här, ja, det är så mycket småbarn och barnfamiljer nu. Och det är ju trevligt. Jag tycker ju att det kanske är roligare när det inte var så mycket småbarn, när vi gjorde mer saker. Vi byggde de stora husen och vi gjorde, mina barn är ju redan stora, så jag ser det på ett annat sätt nu. Men det var roligt för att de tyckte att det sken igenom att jag kanske inte tyckte det var så himla trevligt med alla småbarnsföräldrar. Det blir ju lite annat. Nu är det småfolkets park och så är det mycket, lite mer snällare, mindre evenemang som är väldigt lugna och fina. Så nu har jag börjat med ett annat projekt i Eksjö istället, så att jag har lämnat Uddebo lite. Och så har jag också då haft möjlighet att börja jobba på Västra Götalandsregionen med platsutveckling, så att jag kommer få lära känna alla kommuner i regionen och stötta i det arbete som handlar om platsutveckling och gestaltning och samverkan mellan kultur, planering, gestaltning och de frågorna. Så att det känns jättekul. Jag har bara varit här i 4 veckor än. Och ni får jättegärna komma och prata med mig om ni har någon roll som skulle vara bra för mig att lära känna. Ja.